tillbaka till ett nytt TV-ASK. Tyvärr har vi inte fått fram bilderna från ASK Kärren, så att vi lämnar den matchen för tillfället. En match som innebar Anderssons första hemmavinst. Riktigt bra och taggat spel redan från start och matchen igenom gav 2 poäng. Förra fredagen var det så dags för det första allsvenska Smålandsderbyt för säsongen. Borta i Jönköping möttes Hallby och Anderstorp. Anderstorp var i kommandot första delen av första halvlek. Hallby kom tillbaka och det var jämnt som blev halvtidsvila 14-14. I andra halvleken kunde så småningom Hallby dra ifrån. ASK kom tillbaka och i slutminuterna så var det riktigt raffel. Det var oavgjort. ASK hade bollen i anfall i sista matchminuten men tappade den och Hallby kunde göra segermålet när det var 3 sekunder kvar. Ja!
Nu på söndag väntar hemmamatchen. IFK Trelleborg kommer på besök till Anderstorp. Trelleborg som trillade ur elitserien har inte gått sådär jättebra de heller hittills den här säsongen. Kom gärna upp och stötta Anderstorp mot förhoppningsvis två nya poäng nu på söndag 16 och 15.